avancerat. Jo då. Det är normalt sett så att dansker inte vill vara med på film, men... Ja, det var han, ja! Jo du! Ja. Så nu ska vi tillbringa de närmsta... ska vi säga... 3-4 minuterna. Eller timmarna. På den här lilla biten. Och där står han och smyger. Jo du! Smygade där. Ja, då hoppas jag att ni har en trevlig dag, för ni ska